Hallå, hallå! Det här är del 2 av våran Castle Crashers! Let's play! Let's do this! Oh, nu drar vi igång! Seriöst, bästa spelaren i låtet. Eller, va? Det sa det förut också. Bästa låten i spelet. Den här är ikonisk för det här spelet tycker jag. Kolla! Jag kommer in den här låten i videon sen också. Oh! Han är min, han är min. Han är bara med på det här stället hela spelet. Men Kalle, jag måste faktiskt levla för dig. Snälla. Det går inte att hoppa, jag måste bli avslagen. Tyvärr. Kom igen, vi springer efter dem. Vi ska döda dem. Nej, vi hann inte. Han är så uppe i den här dinosaurien, kolla här. Oj. Försöka gången man möter på en så här stor snubbe. Eller hur? Vad sa du? Första gången man möter på en sån här stor. Oj, nej, nu är krokodilen. Ja, det är det verkligen. Den är svår. Ja. Hej då! Gud vad roligt det. Han sa till mig att jag inte skulle säga hej. Så jag sa hej då. Hilarious! Det var så att vi har pausat här en liten stund för vi får FPS-droppar och det är inte... Eller det är inte FPS-droppar, det är... Det är FPS-droppar för att någon för det gör det lite mer komplicerat. Det var det egentligen är. Kalle! Oj. Wow, det tog min mat. Det är mer mat här. Det är mat hela gräset. Jag kan klippa åt dig. Vad fint. Han ser ju så glad ut. Kolla här, första djuret i spelet. Ja just det, jag kommer ihåg det faktiskt. Det är owl. Vad gör han? Han hämtar mat åt den. Ta den. Hur är det jag för honom då? Kan bara hämta det finns bara en ugla. There is only one owl in this place. It belongs to me. Nu får ta nästa djur i spelet. Ska vi se vad det är. Eller det är faktiskt ett djur emellan fast vi kan inte få det. Är det ett bra djur att ha? Nej. Det är bästa djuret i spelet. Det är så dåligt. Så bara, nej, och sen en kvart senare bara, det är bästa spelet i spelet, jag lovar. Jag älskar den här sektionen i spelet. Den är så fin. Okej. Okay. Wow, jag rankar. Yes! It's on. Forest of... It's on. Let it go. Yes. Det är så mäktigt, kan du kolla. Min är väldigt, de är väldigt korta just nu. Sen i slut bara, wow, hela skärmen bara. Kan de bli längre? Mycket längre. De blir sjukt långa sen. Men det är sant. Så. Nej, nu då finns det gräs. Och nu kommer fart. Så ni kanske märker så har vi ju grejer som vi har låst upp på den här banan och det är för att vi har dött. En hel del så att säga. Ja, vi fastnar på bossen där borta, men vi vill inte visa det. Vi visar det sen när vi kommer dit. Alltså, det är inte bossmässigt problemet som är det. Nej, det är liksom... Det är nej, man ska sluta. Ja, för de här små gubbarna, svarta gubbarna, de liksom... de omringar det och ser du kör. Det är det, det är ganska rare drop att få den. Vart är den? Vad hände där? Nu kanske det var thiefen som tog upp det. Och snodde det. Han är ju trots allt en tjuv. Vem? Thiefen, han med luvan, som ser ut som en rumpa. Okay. Kolla vad snabb jag är i vattnet då, det är inte du. Nej, jag glider nästan vattnet. Oh shit, nu känner jag att jag kommer dö här. Ah. Här kan du inte dö. Kan ju. Vilken spammar du mest förresten? Ja, jag kör... Fyrkant, trekant. Förstår du? Så jag spämmer ju båda, varannan. För då kan jag göra kombos ibland. Så du ska ju klicka AW. Han är min. Yes. Bling! Oh.
järndöd alltså. Ja, men läskiga när de stirrar så. De stirrar ju alltid. Oh, den var fin. Jag vet. Jag ska hämta den här nu. Ser du? Här med. Låt oss öppna den skatten. Du såg med det. Åh, ett tips här. En till löv! Kolla, jag är lite snabbare än vad din gubbe. Ja. Och land också. Ja. Men det är för att jag har mer agility. Kolla här. Ja, det är det. Han bara, ah, vad kommer jag hit för? Ta hand om hans och sen om resten. Mm. Okej. Okay. Level 7. Du levlar ju jämnt. Jag är bra på det spelet. Där vad ska jag. Han tar väl att jag slår mycket ens enemies. Jag är nästan död. Jag behöver mat. Nästa mat har jag, okej. Okay. Det är en mat här tror jag. Ta den. Ja, det där. Ta den, det är där man får full typ av. Nu är vi här igen. Det var här vi dog senast. Men, är det typ bästa stället och forma XP på faktiskt. Förutom i Andas. Industrial. Du dör hela tiden. Ja, men du får ju käka mycket mat. Eller åka hit med några potions. Men då är mina gubbar ju. Så jag står bak. Oj. Får du också asmycket lag spikes? Ja. Det är inte FPS droppar allihop. Det är interneten. Åh, oh, yes. Det är beef jerky här borta, Martin. Eller vad sa jag? Inte beef jerky. En sån ben. Ta den. Jaha, du har levlat, då tar jag den. Fast du hade också fullt hopp night. Det blir lite lättare när det är två som kör alltså. Ja. Det är lite lättare. Även om du är på båda sidorna samtidigt så har jag inte svar än någon överhuvudtaget. Jo då. Nu levlar jag när som helst. New combo AW. Och det är min. Du dödade han. Dödade han? Du gjorde det. Döda jag han? Ja, det är Soka. Nej. Jo. Epic battle music. Oh nej! Hoppa i luften, så dra framåt i luften. Ja, så man liksom får raketfart i luften, bara psiuuu! Man kan ju typ backa också i luften, man bara. Ja, det kan man. Oh shit. Kan man faktiskt. Åh, såg du eller? Ja. Det är någon som snabbare fixar det som. Vad är det för svärd jag har ens? Det är typ inpackat i tyg.
Jag fattar inte hur du kan hjälpa liksom, liksom. Det var bara som påk. Fast med typ tyg runt omkring. Ja. Det måste vara Tinas största lada alltså. Ja du. Verkligen. Det är bara en enda lång korridor. Det finns inget att göra här utan... Och det är bara massor med hjul i bakgrunden. Så snurrar. Hjul och vissa tävlar överallt. För ingen anledning. Nu är det snart slut här. Typ nu. Wow, kolla nu när jag hoppar här. Kolla nu. Wow! Yeah! Dear trainer! Shimmet alla. Nu måste jag matkalla innan han kommer. Ja, då får du äta snabbt här för jag... Är det päron? Nice. Så går det när man inte har den gröna djuret. Kolla vad snabb jag är. Åh nej, de puttrar alltid ifrån mig. Det finns mat här. Jag är död här. Och så kommer den också. Men snälla du, gör inte nytta på att plocka maten. Han är ju easy alltså. Give me my wheel back. My wheel. Jag hatar de här. Små duvorna. Små duvor. Vad är det för något? Det är fladdermusar. Fladdermus då? Ja, jag vet. Musar. Nej, jag vill ha den. Jag vill ha den. Nej. Nej. Åh. Oh, jag dödade han. Nej. Min krokodil. Nej. Min krokodil. Det är en till här. Det finns mat här. Jag kommer ingenstans. Okej, jag tog den. Det finns mer mat där. Ett äpple. Jag vill rida på istället. Och äpplet går inte att rida på. Så det här spelet är ganska sjukt brutalt ändå. Det är tecknat. Det är väldigt brutalt faktiskt. Fast det är ingen som dör. De flesta behöver gråta. Men det är nog ett av mina favoritspel alltså. Måste jag säga. Det där är ju sjukt. Jag hatar hajar. Jag kommer dö näst. Åh, vilken tur. Ja, du, det var lucky. Jag ska precis säga att du kommer dö näst med. Men snälla fiskar. Den tror jag såg en vin. Nej. Men, är jag seriös? Ah, de är ju... Två mot en, det är... Eller... Två mot två. Du tycker inte jag räknas. Nu, det här är det bästa. Min. Måste mat. Toink. Den är min. Ra. Catfish! Du får inte stå för nära. Kan du ge dig att han är? Kan du ge dig på att han är med nu? Och det är det som björn ju. Stå inte för men nära. Men jag var ju långt ifrån det slaget. Två i rad. Kan man slå den här ronden? Nej, den är... Akta dig! Okej, jag är bak eller så kan du stå där framme istället. Varför då? För jag har inget djur. Det behövs ingen djur, kolla kombon! Martin, kolla min kombo eller? Ja, jag ska komma upp i den, det går inte. Jag har hört på ganska länge det här. Wow, jag har typ ett halvslag till, jag är död. Och jag är fast i vatten. Det är lugnt, jag. Är du död? Ja. Ska jag klara dig själv? Är det vad du vill? Är det vad du vill? Ha? Slå han då? Det här är svårt när man är ensam. Han har dubbelt så mycket liv. När man är två. Har han det? Nej, jag vet inte. Det borde ju vara så när man spelar multiplayer att alla gubbar får dubbelt så mycket liv. Oh.
Nej. Fas 3. No! Muterad katt med fiskfena. Jesus. Shoot him. Du missade den. Nej, du, va? Jag slog ju sönder den. Skjuta. Oj, det här är mycket skada. 6 istället för 2. Ska du ha mer på vissa ställen? Antar det. Han har väl en critical hull. Nej, öppna den här. Va? Snart är han klar. Nej. Nej. Nu gäller det bara att jag sätter kombon här. Alltså jag är asgrym. Martin, kolla mitt liv. Va? Du behövs inte att jag förstör den. För jag går för damage just nu. Yay! Ja, det var allt för denna episod. Ofta har vi 58 eller 60. Jag dödade mig på vad du gjorde. Nej, gjorde du det. Fast jag fick mer XP. Ja. New arena unlocked. Vi ses i nästa avsnitt. Eller hur, Martin? Yes, hej då.